Ok, skal vi fortsette neste herre, da? Før hyrfirmaene og vi gjelder at kostnaden i kroner beror av tiden, ekstremer på følgende sett, som vi ser her. Frågan er, for hvilken tid koster og vi lika mycket? Det betyder vi kan använda ersättningsmetoden där. Till exempel, vi vet att det är i är lika med 1400x. Så har vi 900 där nu då. A där med 1250. X är lika med i nu då som är 1400x. Så om vi subtraherar båda led med 1250x. X där, så har vi 900 är lika med 150x. Vi dividerar båda led med 10 först då, så har vi 90 är lika med 15x. Dividerar vi med 15, där med 15, då har vi 6. Så 6 timmar. Okej. För vilka tider är B billigare än A större för B nu då? Så för B måste vi använda den här B. 1400x är billigare, alltså mindre än 900. Och därmed 1250x. Och då, om vi subtraherar båda led igen med 1250x, vi har gjort exakt samma innan med den här. Det är bara nu är det med den här mindre än. Alltså B är billigare än A. Jag tror vi har gjort exakt samma uppgift i grafisk lösning. Som vi har sagt, den här är x är mindre än 6 timmar. Okej, okay. Ska vi se om vad grafisk lösning säger. Som ni ser här nu har jag ju skrivit funktionerna som jag ska draw där. Det betyder att den här är, den som jag pekar nu är det våran 1400x, alltså det är ju proportionellt. Det som ni ser här är billigare tills det kommer den till 6 timmar. Så länge hyr ni firman A, är firman B, mindre än 6 timmar så det är billigare. Men efter 6 timmar så det blir det dyrare.